ned mot målet. Det skiljer cirka 2,50. Alltså 2,50 är de efter Oskar Sved som kommer här nu mot mål. Startnummer 11, Oskar Sved ifrån Vålådalen, före detta Ulricehamns skidklubb. Han stakar, dubbelstakar och diagonalar in mot mål. Vi känner igen honom, röda mössan, de gröna benen från långloppstävlingarna och sätter han på TV. Vi säger stort grattis till Oskar Sved. Jag får en stor applåd. Tycker han är väl. Han har gjort ett jättebra.